Vi väver kolfiber på ett nytt sätt med en unik vävmetod. Den säljer vi på rulle. Så vi skickar iväg rullar av tyg som sen hamnar i ultralätta kompositprodukter. Ishockeyklubbor, Formel 1-bilar, flygplan. Vi pluggade på Chalmers entreprenörsskola, jag och Henrik. Och Nandan kom dit och presenterade en idé om en ny unik vävteknologi som vi tyckte lät sjukt intressant. There was a professor coming from Newcastle University and he had a problem of how to weave a certain tape material. And it so happened that I knew exactly what he needed. Vi var liksom envetna och tänkte att det här ska nog gå liksom, för vi trodde på det och trodde på det hela vägen. Marknadsfokus är helt klart förklaringen till varför det har gått så bra som det har gjort. Initialt nu är det mot kolfiber vi har vårt fokus. Men tekniken som sådan går att använda inom många andra användningsområden. Så det vi har sett hittills är ju fortfarande bara början. Vi har ju bara kommit en liten bit på vägen.